Tjena! Det uh, här är uh, Timmy Karl Bertilsson 1995. Det uh, uh, här är mitt eget födelsedagsnummer, men här vet jag. Just det! Mm -hmm. uh, uh, jag gör min egen YouTube-blogg, kanal, söker och La Sofia. Uh, Just det. Mm. Jo, eh, jag ville bara säga att jag... Eh, nu ska jag filma kort. Här nu, så. Eh, så, eh, så, så, så... Så blev det att... Eh, nu ska du nu ska filma om... Eh, v, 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 blockar stället idag. Just det. Mm -hmm. Det älskar jag. Det ska jag, jag göra nu. Så. Den här videon. Den här videon jag älskar jag jättemycket. Ni får se. Ni får titta här på min video. video. Det kommer sen. Just det. Alla mina släkten och släkten och, och, och min familj och, och, och min tjej också. Just det. Mm -hmm. det, är såna, det, är såna, det är såna jävla grejer, det är jättebra för det. Just det. Mm -hmm. uh, jo, jag vill, jag vill bara säga tacka för den här videon. Just det. Om man vill, med exempel att du prenumererar med kanal, just det. Det får det, med mig, just det. Och Lärka skickar alla länkar i studiet till mig, just det. vad man vill, kan vi göra, just det. Ja. Det är jättebra för dig. Jättegärna för dig mm, med mig. Det är jättebra. Mm. Jo. Äh, och nu skriver kommentera på här videon och, och min egen vlogg är här. Just det. sista kommentaren. Du måste skriva då, då måste jag ge vidare med det här livet. Jag kan skriva om det. Just det. Och ett till för, för, för min egen särskild ihop. Ni kan skriva om också. Om man vill så. Till mig. Jag jättegärna, jag jättegärna det är Jättegärna. Jättegärna få det. Skriva, kommentera och eller skriva kommentarer på stycke appen eller vill så. Det är de, de jättegärna att de får det till mig. Ja. Alla tittarna och alla mina, vårt lag Djurgården, röda laget. Ni ville vill söka efter mig. Min YouTube-namn. Nu ska du berätta. Det är uh, Timmy's videokanal, Suki och Sofia. Just det. Uh, det här är min, uh, det här min uh, egen namn. Uh, ni, kan, uh, ni kan söka. Uh, här här, här ni kan ni söka min Youtube-namn. här ska jag lägga ut på den här videon till på i, um, uh, måndag... Måndag... Uh, måndag dagen. Just det. Ja. Det är jättebra för det. Just det. Nu har jag lovat uh, uh, med sig uh, flickvän, Karin uh, Arinder, hon vill Ringdagen, jag håll för det. Håll för det hela tiden med mig. Just det. Mm. Och till sms-dagen och rikskväll och gruppsats 1 också. Allting! Men allt är bra för den här gruppen. Men här kanske det här här, här inte är bra för er om grupper mer någonsin. Nej, det är bara jag och jag har. Ja, här kanske kan, kan inte ni har grupper mer. Nej, det är bara jag och jag det. Ja, det är bra. Ja, det är bara så. Lägg till det du väldigt mycket. Gör er nu till mig snabbt. Det är bra. Nu har ni så kul och trevlig söndag och kväll med er allihopa. Det är bra. Hälsning, hälsning från Timmy Karl Stockholm, Stockholm, Sverige. Det är simma ut ute här nu. Just det. Ciao, puss. Jag älskar er allihopa. Jag älskar, jag älskar dig. Min, min egen älskling. Karin Alinder. Ja, puss.